Can you please show yourself again to us? Ja, det ser jag. Det är jättekyla här nu. Jättekyla. Will someone come in here? Jag har aldrig haft en sån respekt för ett föremål innan. Vi får hoppas det. Men där har vi stött på dit. Dörren. Nu ska vi inte lämna bara utan... Nej, vi får inte bara gå nu. Ja, nu är det att andra hoppar åt andra hållet. Ja. Nu har han ena för dina ben. Mot munnen. Nej. Då är vi framme i Key West och nu kommer vi undersöka det som sägs vara en av världens mest hemsökta docka. Inte mindre än Robert the Doll. Alltså en docka som är känd i flera dokumentärer. Så många som har fått komma tillbaka till den här dockan för att säga förlåt för att de inte har gjort och följt de här reglerna. Reglerna är ganska enkla. Man ska komma in och presentera sig. Man får inte håna dockan. Du måste be om tillåtelse för att filma, fota och kanske det viktigaste, när man lämnar måste man säga hej då. Ja. När vi kommer komma in hit så kommer man också innanför en glasmonter, vi har förstått det som. Men det viktigaste är faktiskt respekten för det här. Vi vill ju inte att någonting ska börja påverka en så att man börjar må dåligt, för det är väldigt, väldigt många. Historiken med den här dockan är ju också att det är en liten pojke som har den här dockan. Han börjar också umgås med bli besatt av den här dockan. Han ger sitt namn till dockan, som alltså är Robert. Börjar kalla sig själv för Gene. Och så här startar det. Alltså det är sällan man är orolig för en utredning. Det kan jag säga, det är jag verkligen nu. För den här dockan har påverkat väldigt många, hela teamet här. Johan som annars går ganska obemärkt in i saker. Till och med han säger att han inte vet om han ville gå in ens till den dockan. Då förstår man alltså hur pass kraftfullt det här är. Det har ju börjat skymma nu. Riktigt mörkt ute. Teamet är ju faktiskt redan inne och väntar på oss. Precis, som sitter där inne och nu går vi in tycker jag. Och vi kommer testa otroligt massa grejer och fullt med saker. Så testar vi och ser vad vi kan komma fram till här. Vad är det som rör sig där inne? Vill han säga något speciellt till oss också? Vi går in och kolla. Vi kör. Hi Robert, my name is Niklas and I will sit here. We just want to say hi and communicate with you. Hi Robert, my name is Tony and I hope it's okay that we take some pictures and record you. And yeah, you can say whatever you want or create things that you want to do. We are here with good intentions, all of us, and we respect you the fullest. Men vi sa det inledningsvis också, det är ju, alltså, jag tror aldrig haft en sån respekt för ett föremål innan. Så väldigt viktigt att vi lämnar här nu att vi säger hej då när vi går ut härifrån. Det får inte hända någonting med någon av oss, inte med våra familjer hemma heller. Nej. Jag tror vi alla känner likadant, för att vi sitter verkligen alltså, helt tyst och bara avvaktar liksom. Jag känner mig alltså väldigt känslig typ, alltså att jag är nära till tårar och jag känner väldigt stark energi i och med att jag... Vad var det? Det var som de kastade, så det? Did you do that Robert? So thank you. Fortsätt med förlåt. Jag känner att jag vill gråta typ och att jag har... Att det är så stark energi i och med att jag sitter rakt framför honom. Och att det påverkar mig väldigt mycket. Och jag känner också tryck över halsen och ja, men att det är mycket runt honom. Jag tänkte att jag har hela västen för en massa olika maskiner. Jag tänkte att jag lägger upp det och lägger det här bakom oss så vi kan plocka det. Så får vi se. Är det okej om vi byter plats i samband med att Niklas plockar där? Ja, alltså jag skulle kunna byta. Ja. Men kör du, gå du och sätt dig där. Sitter du här borta så sitter du så långt bort ifrån honom
Så sitter Niklas här som jag sitter jämte dig då. Jag tänker vi har ju lagt upp nu, eller du har liksom satt upp en massa instrument bakom oss. Ja, precis. Frågan är, ska vi lägga runt honom någonting? Vi får inte lägga någonting på den här montern. Det har vi fått instruktioner till. Ja, precis. Men däremot skulle vi kunna sätta saker runt montern. Precis, placera ut. Så håller jag på att sätta ihop lite mer grejer bara. If you want to play with us or do something with this instrument, feel free to do whatever you want. Do you miss Gene or Eugene, a former owner? Saknar du Eugene? If you miss him, can you touch something of the things that we have placed out for you? Jag har en kontakt med honom då. Och han säger att han är besviken på hur han blev behandlad. Han pratar om en kvinna som har gjort någonting med honom. Och sen också hur han trycks in i något utrymme. Alltså man behandlade honom inte bra alls. Och det här är han väldigt besviken över. Och han känner en sorg över det här. Att hur kunde man göra så mot mig? Jag ville bara väl. Och att det liksom var orättvist att behandla honom så. Och med nallen där, ska vi få sätta ut den också? Den är också med römfunktion. Okej, har vi någon flux här? Ja. Vi lägger runt här, för det är som sagt, vi kommer lägga mycket fokus här kring den här dockan. Okay, I will place this small teddy bear here, Robert. Och genom det här kan du kommunicera med oss också. You can communicate with us through this device. So is there something that you want to tell us? Are you here with us? Remove. Ta bort. Okay. What do you want us to remove? Can you touch that thing? Jag tror att det handlar om att ta bort vissa känslor som är kopplade till honom. Eller vissa energier runt honom. För att innan han sa det så fick jag en bild på att man renar med en fjäder. Att man renar på honom. Så att jag tror det är det han snarare pratar om. Okay. Ska jag dra igång den här poddskriften också? Could you move inside that cube for us? If you want. Can we hear your voice? Hur känner ni? Jag känner jättetryck över huvudet, som att någon pressar ihop mitt huvud. Anna? Ja. Känner du? Alltså jag känner mig helt okej. Väldigt, alltså så här, jag har sån stor respekt. Men jag mår inte dåligt. Burn, det teamet som var här igår, de hade ju känt att de brann upp när de sprang ut härifrån. Ungefär som du kände, jag kände lite grann idag. Ja, precis. Det sa också bädd för burn och bädd. Okej. Used. Is this you, Robert? Can you tell us your name? Make this device say your name, please. Can you do that for us? Jag känner en jättekyla nu mellan Niklas och mig. Jag vet inte om du känner av den också, men det är väldigt kallt här. Som en vind igen, eller som en fläkt som kommer. Jättenog bara ta bort. Ja. Jag ska prova att gå runt den bara. Ska jag Prova det. se om vi kan få någon mer.
I'm standing behind you right now. Just want to communicate. Säg vad du vill till oss här. Om du vill kommunicera. Only one word, remove. What you want us to remove, is that the feelings that you have? Kan det vara nallen? Det kom ju upp när Lenny la ner den. Just det. You want us to remove the teddy bear down below here? Han pratar till mig nu och han säger att han brukar känna sig väldigt uttittad. Och att han känner sig alltså som att folk betalar för att komma hit och se på honom. Och han vill gärna att alltså han beklagar sig över det här. Han tycker att det är jobbigt när folk tittar på honom, alltså stirrar ut honom. Okej. Vi gör så här, vi ställer oss upp alla. Could you please touch one of the things on the floor? Whoa. Dörren. Dörren där. Thank you for that. Carissa. Vad sa ni? Sa ni någonting? Det är så att det var en word. Thank you, Robert, if that was you. Yeah. Nice of you to show your power. We don't want to disrespect you, or so we don't stare at you now. So, could you please do something more if you want. Knäppte i stolen framför mig. No. Okay. Thank you, Robert. Can you do something else for us? If you want, you can go to the blue light here also. Han visar samma missnöje som jag nämnde tidigare, men nu pratar han om att han egentligen inte vill vara här och att han är felplacerad. Alltså att han ska egentligen ha en egen plats, men han är på en plats med så mycket energier och han känner sig liksom instängd här och att han kan inte titta ut. Det såg ut som någon gick där inne. Så rör på dig, vi har Johan där. Vänd tillbaka Johan som du var. Gå fram och tillbaka. Jag står still. Viktor, står du still? Precis där i kanten stod det någon som täckte över en trägrej. Jag tror det var en skugga från en arm. Typ där. Det är långt in. Ja, där efter väggen så. Okej. Ska vi sätta den där ute då, om du kan se någonting med det? Ja, jag måste innanför Ja, det måste innanför. presenningen också. Okej. Men vi kan ju lägga den. Det går inte att vara... Förhoppningsvis kanske vi ser den. Jag kan sätta en stol på insidan. Ska jag släcka belysningen på Robert? Jag tror det... Ska jag prova? Prova. Så det blir. Funkar det? Det knäpper i stolen hela tiden. Okej. Och det är den här stolen. Okay, Robert, you don't have the light on you right now. Continue, okay? Vi fortsätter. Jag tror han vill att jag ska, för jag slutförde aldrig min mening. Han, som jag sa, han känner sig orättvist behandlad och felplacerad. Och han vill förmedla att han vill gärna se ut igen. Alltså han vill ha ett fönster och han vill kunna se. För nu så känner han sig som någon som bara blir intryckt i ett rum med massa tegel och att han inte har någon översikt. Okej, finish. Får jag på det? Ja. Sluta. Eller att hon var klar. Ja. Jag tror det. But we can tell the guy that works here
that you said that? Yeah, of course. We will do that. If you want to, of course. You want us to tell the guy that works here that you want to have a window again? Go to the blue light on the floor. Can you do that for us? So, if you go to that device. Okay, we don't have like the spotlight on you. Jag drar igång den här och placerar ut den här då. Eftersom jag tyckte jag såg någon där ifall någonting vill gå in. Och där är en som skjuter upp ett flygfält nu då. Precis. Om någon passerar så kommer vi se skuldfiguren av det. Och om det är varmt och kallt också. Precis, om det är någonting blått som är på väg in mot oss här. Just nu så kalibrerar han. Han fortsätter prata om det som jag har nämnt innan. Men nu lägger han också på detaljer. I och med att han känner sig så ensam här inne så pratar han om att han skulle vilja ha en vän. Nu är den klar snart. Ja. Att han skulle vilja ha en vän nära sig. Alltså någon som han kan prata med hela tiden. Och jag ser det som en nalle eller som något annat sånt gosedjur typ. I och med att det blir så ensamt. Och det känns som att min kontakt med honom, alltså att min uppgift idag är att föra det här vidare till han som har hand om det här. För det känns väldigt viktigt för Robert att han får det igenom. Ja. Jag tänkte om vi ska köra lite spirit box också för att se vad som kommer igenom. Hi Robert. Can you say hi to us? How many spirits are here now? Let's move on. Do you miss Jean? I miss. Oh, det där var mitt ljud. Robert? Can you make an instrument in this room play for us? Bom. Purify. Rena. Purify, rena. Is there something else you want to tell us? Sounds simple. Jag måste bara säga att under tiden som den här spelas och när vi hör vissa ord och så, då får jag en bild i huvudet. Då visar han minnen som han har haft med sin ägare. Mycket minnen och han pratar om saknaden till det. Så att det är det vi hör också. Så att han visar minnena för mig men han spelar upp dem för er. Mm. Ska vi dra igång knäcken också? Va? 50% tomt. Batteriet? Ja. Va? Tomt. Nej. Kolla här. Vad hände? Not completely connected. You want to recover data. Det måste vi göra för annars kommer det aldrig funka. Execute recover data. David Väder och det editor. Vad säger du? Vad har hänt? Det måste hämta tillbaka datan. Det är som att allt på hela... Allt jag har filmat
Det smäller och låter där ute. Ja, jag har också att det... Ja. Ja, men det kommer tillbaka nu då? Vi får hoppas det. Men det här har vi stött på dit. Vad åkte upp? Dörren. Nu är dörren öppen. Nu ska vi inte lämna bara. Utan... Men nej, vi får inte bara gå nu. Oh, det är en jättekyla här nu. Jättekyla. Can someone come in here? Okej, det som händer här nu. Vi får först att all data från det kortet försvinner. Ja. Och vi återställer det. I samma veva så åker dörren upp. Det bara tjongar till så åker den upp. Först en smäll och så. Och det är på grund av att du går ut i rummet. Så det inte går dokumenterat. Men det är också så här typiskt. Ja. Men det är också som vi sa innan, batteriet. Ja. Jag hade fram så blir det. och så är det det är alltså tomt. Så är det. Jäklar. Den här bollen funkar inte länge heller. Han lagt av. Du fortsätter också knäppa i stolarna. Ja. Ska vi stå upp nu eller ska vi... Ja. Jag tolkar knäppningarna som att vi ska sitta. Okej. För om vi börjar gå runt här så kan vi ta något instrument. Mm. För det är inte jättestort här. Det är, vad är det? Okej. Ljudet där. Kolla. Ja, det är en rött. Det finns rött nu. Då måste vi byta det också. Den kan vi bara klicka på att vi kan få batterier. Okay, Robert, I will leave this place for 1 or 2 minutes, but I will come back. So goodbye and see you soon. Går haspen dörren där. Okej, Lenny och hämtar lite batterier då. Vi har fortfarande ljudet, så det räcker fortfarande här på filma. Det var intressant. Först dränerar Johans batteri så han måste gå in hit. Ja. Så det inte finns och så åker dörren upp. Det är samma. Batterier, kortet på minneskortet, dörren. Ja, precis som han sa här. Han som jobbar här. Ja. Att batterier dräneras, maskiner dräneras, personer dräneras. Ja. Thank you, Robert. Thank If you. you are the thing doing this. Can you do a really loud bang for us? Children, för öppna på barn. Do you miss children? Do you miss Eugene or Jean? What would you say if Jean was here now? Inne där. Är det någon som kommer där eller? Det var en redig smäll där inne. Oj. Men det där måste vara Lenny. Det måste vara den. Okay, hi Robert. It's Lenny again. I'm back. Fixa det. Jag har sånt tryck över huvudet. Alltså jätteont. Okej, då har vi bytt lite batterier då. Johanna fick en liten kofta också. Okay, Robert. We are here for you. Could you please do something with the things laying around here? Stuff. Thank you. Thank you. You can touch something if you want. Or open the door again if you want that. Thank you for opening the door. Can you open the door one more time? Ska vi testa SLS-kameran? Okay, Robert, we have traveled a long way to meet you, all the way from Sweden. Could you please do something to us? Not to us, for us. I don't want you to do something to me, please.
Do something for us. Open a door. Let me hear your voice. Is it a little girl inside that doll? Här inne. Jag tror vi måste utforska dem. Det händer mycket kring dem också. Men nu har vi smällar också. Vi får se om det tar sig in hit. Men efter det tycker jag vi kollar med SLS-kameran först. Och sen efter det så går vi ut åt olika håll och kollar runt. Jag ser hela tiden en flicka här som står bredvid, alltså hon står här. Och så står hon och tittar och hon ser ganska obehaglig ut. Hennes hår hänger framför ansiktet. Bra. Och det är något tragiskt som har hänt henne så att hon påverkar mig ganska mycket. Hon pratar om en brand och att hon har förlorat sin familj. Hon är ganska vilsen här, hon är fast här. Men hon står och ser väldigt obehaglig ut men hon vill inget ont, säger hon. Hon var kopplad hit till platsen på vis eller? Ja, för jag ser att det kan vara pappa. Hit? Hetta för? Ja. Om hennes pappa kan ha varit någon militär eller något sånt. Okej, får du något namn kring henne? Fan, det börjar glöda upp där. Vars? Och så försvinner det, såg du? Nej, men kolla blått på hela... Nej, inne där uppe på lådan. Det glödde upp. Och så försvann det. Nu syns det inte. Alltså det blev en triangel. Hur ska vi göra nu? För nu börjar det hända grejer och vi måste utforska det också. Där, kolla nu. Glödet drar upp där. Kolla in ovanför pricken Nej, du ser inte det där. Jag ser det här. Det glödde upp som i en triangel. Jag vet inte ens vad det är där. Okej. The little girl who died in a fire. Are you here? Can you go to the blue light? Or touch the antenna more? Iron things. What's your name? Är hon kvar? Hon är kvar. Men jag vet inte om hennes energi typ har delat sig för att jag känner henne här nu också. Men jag ser henne också där. Så att det kan vara att energin blir så stark ju mer jag förmedlar. Och jag får namnet Felice. Felice. Jag får upp det Purified igen för andra gången. Renad. Är knäcken igång? Ja. Ta en svepning runt rummet om du ser någonting. Och framförallt kring dockan. Sorry. Ska du ta... Det var en flicka. Kring dockan. Sorry. Ska du ta... Det var en flicka som skrattade. Hör ni inte det? Nej. Jag ser henne hela tiden här i min ögonvrå. If that was a little girl, can you grab that antenna? Come near us here. Okej, vad var det du skulle säga, Tony? Ta SLS-kameran så gå runt kring Robert idag här. Ja. Och så bara se om du får upp någonting. Eller om du får upp den här flickan här bakom oss eller på sidan. Jag får... Vad är det där? Det är ju någon... Nu står det ju någon... Här, Är inte det där? i hörnet. Ja. Lång. Tröskel in. Tröskel. En lång figur. Precis där vid hörnet. Till vänster, minst vänster vid tvn. Okej. Du som står där nere, kan du röra den dockan där? Knuffa ner om du vill. Vad var det? Den vibrerade. Han står lite... Nu försvann han. Han står böjd över Robert. Purified igen. Mot hans hatt där.
Han är borta nu. Du som stod här vid tvn, kan du komma tillbaka? Gå vidare lite grann. Och det är blått där ute också. Som att det är kallt. Då är Johanna och Niklas här. Men ingenting om du vrider mot klockan här. Du säger inget mer. Ingenting på Robert alls. Kan du lyssna in här också där den flickan stod här någonstans? Är det någonting här? Ska vi göra så här hörni, bara för att det händer grejer åt tiden också. Att Elena, du, jag och Johan, vi går åt det hållet. Ja. Viktor, Johanna, Vilma och Niklas, ni går åt det hållet. Ja. Så försöker vi täcka det här, så låter vi Robert vara själv här ett tag. So if there's somebody here who wants to talk to us or tell us something, use this device. Jag får som ett spindelnät över hela kroppen och jag kan inte förklara varför, men det pirrar överallt typ. Okay. Och att det så här kittlas lite. Och sen så får jag faktiskt in ett djur också. Okay. Om det kan vara katt eller hund av mindre storlek som är här i kring. Så dels djuret som är mest aktivt just nu. Våran nya PSP 7.0 här och testar. Jag har den på rem så jag kommer hålla den i handen. Om någonting aktiverar rem-funktionen så kommer den också bara snacka med oss då. Jag hör andetag därifrån och sen så känner jag jättemycket för den där sängen som står här. Det kan vara så att den är kopplad till flickan. Så det som händer här, vi får se vad som händer. Så någonting kommer nära den här nu. Och bryter det fältet så kommer spiritboxen ta det. Jag kommer inte röra det själv. Jag ska bara höja lite till. Nu såg jag en energi där vid sängen som svepte förbi ögonvrån. Något vitt, hon hade typ ett vitt nattlinne på sig eller något. Det var en kvinna. So is somebody here who wants to talk to us? Touch this device and I will hear your voice. Och rysning efter ben. If there's a little girl here, om det är en liten flicka som är med oss här, gå med mig här och så rör vi den här. Okay. Is someone here with us? Det är någon som gör smällar här och... Can you throw something here? Vad fan var det där? Ja, det är från den där. Jaha. Ja. Så det är punkter i taket som åker. Ja, det är den. Ja, det är den. Den där, okej. Okay. Is someone here with us? Hör ni inte? Det kom därifrån. Okay. Are you here? Det är någon som pratar här bak. Are you here with us? I'm gonna put this out so you can go to this device if you want. Nu har Ah, någonting är... Nu försvann det. Men
Det är så sjukt för jag vet inte vad som är framför dig där, Tony. Ja. På din högra sida tror jag. Nej, vänstra då. Där. Och här står Alltså- det någonting stort. Ja, visst gör det va? Det är ingenting som mappas upp men jag ser ju liksom... Det är en pappstaty. Ja, så- Okej. Jag lägger den här. Is someone here with us? Sätt upp vuxen. Lyssna också. Jag kan glida förbi den här utan att påverka. Someone here? Vet du vad det är för oss? Vi bara prata every day, varje dag. Okej? Det är ju rätt lustigt. De har ju spelat museet varje dag. Mm. Ja, just det. Kan du visa det för oss? Du, hopp, hopp! Hopp, hopp, här. Kolla här. Jag ser det. Är du med mig? Men den står Var? på din... Högersida är det. Här. Ja, Okej. står liksom ovanför det där. Are you Det är någon låda där va? Här ja. Ja. Här är en typ en staty. Försvann. Nu är den tillbaka, det ser ut som att den klättrar på taket typ. Okej. Someone here with us. Det är den där statyn där. Det står lutad mot den typ. Can you please pull up my arm like the shirt here on my shoulder? Fasen vad jag vill mappa upp. Ja, nu är det 2 stycken här. Va? Ja, just. Han vill mappa upp mer. Det är därför de alla kan punkta den längst till vänster där. Åh jäklar, 1, 2 till. Man kan bara mappa upp 2 gånger. Så du är inte med i bilden, Tony. Okej. Det är 2 stycken uppmappningar, men sen är det 2 punkter till som är bild. Okej, who are you? Nu kommer vi upp, men mittemellan statyn och dig så har vi en till punkt. 1 minute säger jag bara. 1 minut. Tony, står bara där så gör jag så. Ser du va? Vi har ju gamla antika saker här. Vi har ju någon gammal, det ser ut som en kanot. Vänta. Jag hörde som en speldosa eller typ en melodi i örat. Okej. Och det lät som att det kommer från en sån här ballerina. När man öppnar så dansar den och spelar. Okej, som en PNB egentligen. Ja, typ. Det känns som att det är heligt här på något sätt. Alltså jag får samma känsla som när jag går in i en kyrka. Okej. Väldigt heligt och jag känner och ser så mycket ljus. Att det är en plats där man behöver verkligen visa respekt. Men vi har ju allting. Vi har ju de här gamla grejerna här också. Och sen har vi också Robert Udall som sitter där borta. Nu kommer jag sätta fingret på den efter jag ställt en fråga och se om vi hör någonting. Jag ska börja här borta vid den här kanoten. Och ni ser ju Indian Key. Här är gamla grejer som går bort till 1840. Are someone here with the canoe? Jag ska vänta till den där kör på. Det är någonting här på mig hela tiden. Who is here? Tell us your name. Var det Eva? Det lät som Eva. Ja, Eva. hon sa Iva till mig innan. Okej. Ja, this is Eva.
Hon... Eve, som skrek mig ut. Vi säger Eva, men hon sa Eve. Aha, hon visar sig som en nunna i alla fall. Okay. Det är nog det heliga som jag har känt av. Okej, Eve or Eva, are you a nun? Are you a nun? Have you worked here? Nu händer någonting borta hos dem. Vi hör dem skrika där borta. Vi ser vad de får för grejer. Där står det. PP. Jag vill prata om dig, Lenny. Är det något med Lenny? En kramp i vänstra bröstmuskeln. Är det någonting du vill säga mig? Can you say something? Show yourself. Sluta där. Please. What? Yeah, can you show yourself, please? Please show yourself. Are you here? Can you do that again? Han så yr känns det. Det var det. Som du säger, det är ju fruktansvärt varmt här. Det här är så en bastu här inne i det här. Who are you? Vad är det som är framför den här? Gale. Bord bara. Nej, ett piano, men jag ser ut som... Bord är det. Gale är ett namn, va? Ja, Gale är ett namn. Gale. Okay. Can you please show yourself again? Det var jag. Det är så här byta det. Går du ner istället? Så håller jag öronen så många gånger till dig också. Okay. Can you please show yourself again to us? Nu ryser jag. Jag vet Det inte. kommer. Det är Lenny. Nej, det var en till. Du drog... Vad är det? Ja, det var precis till höger där. Du drog så jäkla fort. Där, nu står han. Där och där är han. Här. Ja. Klättrar på väggen där. Klättra där, okej. Okay. Nu är det att andra hoppar åt andra hållet. Va? Nu är han ena för dina ben. Mot... Det var någonting! Nej. Jag hörde inte tjej. Nej. Det var lite... Nej, fy fan. Det var litet Oh my god. Vad sa hon? Det är så här, hi. Nej, det var det värsta jag varit med om i hela mitt liv. Nej, alltså det var så jättetydligt. Alltså hon skrattade åt oss. Lekte med det typ? Oh my god, jag börjar grina snart. Alltså det var otroligt tydligt. Och hur lät det ungefär tyckte du? Hi. Då kan det mikna på mig inte där. Oh my Jag god. hörde inte. Jag hörde inte det, men ska du prova en gång till? Vågar du gå tillbaka? Jag provar en gång till. This old gramophone. Who has owned this? Wow. Värsta skriket va? Det var nästan som en hund skällde. Verkligen, hundskall. Ja. Och sen så får jag faktiskt in ett djur också. Okay. Om det kan vara katt eller hund av mindre storlek som är här kring. Det var som ett hundskall. Jag kommer nog ta mig. En gång till. Mår du inget bra? Ska vi prova att gå in till Robert the Doll och se om du får kyla där. Jag låter... Jag bara känner det bara svajar. Och så är jag rädd att jag kommer att tuppa. Ja, vi går och sätter oss. Vi går in i kylan.
Kommer du? Prova en gång till Lenny. Okay, Lenny is going there again. Please show yourself. Just want to talk with you. Are you the girl that died in a fire? The Vilma sensed? Inget. Du kanske var rädd. Kanske. Gå ner lite mer ditåt då. I gången där. I'm sorry if I scared you, but when I heard you laugh, I was afraid. Gå ner ditåt då. Lenny is coming to you. If you went that way, fortsätt gå där. Are you here with us? Little girl, can you touch... nu kom det upp en stor. Som står jämte dig. Jag ligger en bit bort där på kanten typ. Bara krypa efter golvet. Vänta nu. Det försvann. Vart? Peka med handen. Andra sidan. Där. Are you here again? Can you show yourself? Ska vi gå tillbaka till gänget? Ja, jättegärna. Det försvann här. Men det var ju coolt. Det var riktigt häftigt. Can you tell us if you missed Jean? You missed Jean. Gick det fel? Det går inte så bra. Victor håller på att coola. Hi Robert. Tony again. Hi, I come to film and take a photo again. Hope that's okay. Miss Lenny again. Vi är snart en kameraman kort. Alltså, Ja. hur känns det? Nej, jag är för trött. Jag pallar inte längre. Okej. Gud, jag är också så här, jag är typ lite borta. Alltså jag känner att jag är här, men jag är inte här typ. Mm. Du verkar lite så här fast i, alltså i blicken lite så här. Ja, jag vet inte. Blåsig. Ja. Och alla är nästan så här Tagna. alltså. Jag kan inte släppa det där skrattet. Nej. Ja, Victor, hur känner du? Jag är helt slut. Alltså, det är svårt att andas. Jag måste bara ut härifrån. Ja, det är så illa? Ja. Okej. Men det gör vi så. Vi rundar av här nu. Du känner ju också att du är lite fast. Lost, typ. Ja. Du ser lite lost ut också. Ja, precis, så det inte går för långt. Då kör vi så då. Ja, vi går. Yes. Bra. Okej. Okej. Bye Robert. Thank you. Att stå öga mot öga framför en av världens mest omtalade docka var en skräckblandad förtjusning. Hela teamet var på helspänn och vi har aldrig under åren vi haft LaxTon haft en sån stor respekt för ett enda föremål. Vi får erkänna att det var svårt att utreda en plats eller ett föremål när vi behöver förhålla oss till uppsatta regler. Vi fick uppleva batteridränage på tekniken och att filer ville raderas. Strax efter detta hände något som verkligen fick oss att reagera. Dörren gick upp till utrymmet där Robert the Doll sitter, nästan som ett tecken på att han ville att vi skulle lämna. När vi lämnar utrymmet så får vi uppmappningar på SLS-kameran. Och frågan är om det är någonting som är kopplat till Robert eller om det är kopplat till platsen som visar sig på displayen. Utredningen kom till abrupt slut när kameramannen Victor blir helt dränerad och håller på att svimma. Vi alla ser hur påverkad han är och hur han skakar av utmattning. För alla säkerhet så bestämmer vi oss för att avbryta och stå kvar med en stor fråga. Var det den tryckande värmen som gjorde att vi fick avsluta? Eller var det dockan Robert som såg till att vi fick lämna? Oavsett vilket så är vi säkra på att vi aldrig mer kommer åka tillbaka till Key West och till dockan Robert the Doll.